Storskrakhanen, han har följt på. Han är lite förbannad på gräsänderna också. Jaha. Här har vi 11 gånger där. Vi ser. Oj, där har vi 40 gånger. Undrar hur det blir. Vi zoomar väl ut, får vi se. Ja, det är en bit bort. Ja. Där sitter du, ja. Ja, det är inte lätt då. Nej, drottningtornet. Ja, jag bryr mig inte så mycket om er. Nej, nej, jag vet att du... Ja, jag fotar, kör du. Idag fotar jag. Här är vi ån. Där kommer några svanar. Simmade, så ser vi kan få in dem också. Tolv gånger. 42 gånger, tack för det. Det är lite häftigt. 17 gånger kanske räcker.